Här i Miljöbästa bil 2013 så står jag med en av jurymedlemmarna, Kjell-Arne Heldén, som är i jurygruppen 65+. Hur går juryarbetet? Ja, det är jättespännande det här med massa olika bilar och olika instrumenteringar och så vidare. Fantastiskt roligt är det. Hur många bilar har du hunnit köra än? 5, 6, 7. Det är 8:e bilen jag håller på med just nu. Vad tycker du är de stora skillnaderna så här långt? Ja, jag har ju tittat lite grann på det här med automatiken och med växlingar, storleksordningar, pris, bagageutrymme. Jag har tänkt mycket på det här med stiga ur och i, eftersom vi 65-plussare har lite bökigare med de låga bilarna. Ja, lite runt det. Satt med baksätet och kollat hur känns det där. Och bagagen, ska man lyfta i eller ur, eller kan man lasta in smidigt så att säga. Det är ju sådana saker som vi betänker på när man blir äldre. Du, Miljöbästa bil 2013, det är bara bilar som klarar den nya jättetuffa miljöbilsdefinitionen och höga säkerhetskrav. Tycker du att det känns som att man försakar någonting när man får välja bland de här bilarna? Nej, det tror jag inte. Jag förutsätter ju att, så att säga, de här värdena som ni har tagit fram då på de här fordonen är helt okej. Okay. Jag tittar mer på komfort, sikt och de här. Priset är ju naturligtvis viktigt också då, va? Men ja. Är ni överens i 65-plus-gruppen? Ja, vi har inte diskuterat färdigt de sista bitarna, utan vi har sagt att vi ska göra en avstämning om en liten stund och så ska vi se om vi behöver justera några av våra bedömningar i så fall. Har du en egen favorit redan? Ja, jag har 2 stycken så jag tycker verkar positiva, ja. Må bästa grönaste bil vinna? Absolut. Tack så mycket, lycka till nu. Tack så mycket.